heter Johanna And och jag är 22 år. Jag heter David, är 23 och född och uppvuxen i Stockholm. Jag heter Emil, jag är 24 år gammal och kommer ursprungligen från Linköping. Hej, mitt namn är Kristoffer Bergström och jag jobbar som dansare och koreograf. Jag hörde om HIV första gången under skolan på högstadiet, tror jag. I samband med sexualundervisning. I skolan på sex- och samlevnadskunskapen. Det nämndes väl inte som något speciellt, utan det var en könssjukdom du kunde få. Men den var begränsad i sitt spridande, därför att det var inte någonting som alla människor fick. Det togs egentligen inte upp så mycket, vilket jag kan sakna. Jag pratade med en gammal klasskompis om hur upplysta vår generation är idag. Och vi är inte så himla upplysta från skoltiden, vilket är väldigt, väldigt synd. Så att det berördes, ämnet berördes, men inte så att vi fick kunskap i vad det egentligen innebar. Liksom. HIV är någonting som man inte vill ta i med tång. Man frågar absolut inte om HIV-status. Jag tror att folk tar liksom lite för givet att den som bär på smittan också bär på ansvaret om att upplysa. Liksom. Jag har själv aldrig tänkt, jag har aldrig frågat någon eller blivit frågad själv om jag har HIV eller bär på någon sjukdom egentligen. Som frisk då, om vi tar det perspektivet, så antar man och man är beredd på att personen då man har sexuell kontakt med, om den personen är den sjuka, så ska ju han då säga att nej, men vi kör safe. För att det är inte jag som, jag kan köra oskyddat, för jag vet ju att jag inte har någonting. Då är det ju upp till personen som är smittad att säga stopp. Och det är ett antagande som, så är det bara. Jag har aldrig fått frågan om jag är HIV-positiv. Jag har aldrig frågat någon heller. Jag har aldrig frågat någon rakt ut, är du HIV-positiv? Man antar bara att du tar inte hem någon om du är smittad. Eller den du tar hem är inte smittad. För det ser man ju, vilket man då inte gör. Om någon berättade för mig att den var HIV-positiv och vi skulle ligga med varandra, så skulle jag nog fråga massa frågor. För att, eller jag skulle nog bli lite, alltså, aktsam såklart. För båda skull. Jag skulle fråga mycket frågor. Vad innebär det här nu liksom? Hade jag varit på väg hem med någon och med en kompis till mig liksom på något sätt gör mig uppmärksam eller säger till mig att jag tror eller jag vet att han är HIV-positiv, självklart så skulle jag ha på något sätt frågat det. Det känns som en, nu tror jag att hade det varit så att den killen jag var på väg hem med hade varit det, så tror jag att han hade nämnt det för mig. Hade han inte gjort det och att jag hade behövt fråga om det var så, självklart skulle det vara en jättejobbig fråga för mig att ställa. Jag ser inte riktigt, jag kan inte se mig själv fråga det just nu. Jag vet inte riktigt hur det skulle låta. Självklart hade jag velat veta det. Jag upplever att man har bättre koll på HIV AIDS i gaykretsar än i straighta kretsar. Jag ska inte säga att alla som är straight inte har koll på hur sjukdomen är, för så de flesta har förhoppningsvis koll. Jag hoppas att gayvärlden är mer upplyst. Jag vet faktiskt inte om jag ska vara ärlig. Men det tror jag lite mer. Mina straighta vänner har mer en bild av att HIV är någonting som
princip huvudsakligen eller uteslutande finns inom gayvärlden. Medan mina gayvänner ser det som någonting som att det kan drabba precis vem som helst. Sen får jag höra såna här kommentarer att men varför ska man vara gay? Det är inte så speciellt smart. Men då får man ju HIV. För att det skulle vara större risk då att bli smittad om man är gay än om man är straight. Och även om det är en överrepresentation bland gaykillar så är det ju många fler som är straighta som blir smittade i och med att det sprids snabbare i den gruppen. Och det har inte med saker att göra egentligen, utan man får ju tänka på att det sprids via sex och blod oavsett om man är gay eller om man är straight. Trots vetskapen om sjukdomar och just HIV så används inte kondom. Det ska mycket till för att den ska komma in i bilden. Speciellt när det gäller liksom one night stands och sånt. Att det förstör stämningen att vänta, jag ska bara ta upp en kondom. Det finns inte i vokabulären, känns det som. Att man, det är ingenting man säger. Jag tror definitivt inte att skyddat sex är tråkigare sex på det sättet. Men det har blivit på något sätt det jag har upplevt och så som det har varit. Att det är någonting som man tänker inte på det på samma sätt. Jag tror definitivt inte att det är tråkigare, eller jag vet att det inte är tråkigare. Men det blir ett extra moment i det hela. Ja, nu tror jag ganska nyligen som serien visades då. Men jag tycker att det alltid har varit ett ämne som man kan diskutera. Men efter serien så upplever jag som att det är väldigt befriande för att man nu pratar inte bara HBTQ-personer om det, utan nu så är det liksom i det allmänna samtalet så att man pratar mycket mer alla om HIV. I och med dramatiken i Torka aldrig tårar så tror jag absolut att folk vaknar upp mer, ställer fler frågor, pratar om det mer. Det är ju en väldigt rätt tid också för ämnet. Det är mycket böcker. Andreas släpper sin bok. TV-serien nu. Det känns som ett ämne som är lättare att ta tag i. Och för gemene man, alla liksom. Eftersom det ligger lite som i... Det ligger i en våg nu där det kommer naturligt liksom. Så jag tror absolut att folk kommer lättare vilja ta tag i det också. För egen kunskaps skull liksom. I och med serien, Jonas Gardells serie, så tror jag... Det är bra tv, det är man vet att det var så då, men jag tror inte att det gör någon skillnad för att det var då. Fanns inga mediciner, då var det en dödsdom. Idag så vet man att man ska skydda sig, fast man gör inte det. Men man dör inte av det, för det finns mediciner, och då tror inte jag att det hjälper hur många filmer och dokumentärer man gör.